Välkommen till Ekonomi ekonomimagasin. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med nationalekonom Mikael Hamberg. Välkommen! Tacka, tacka. Och finansexpert Bo Hansson. Vi har spännande saker att tala om den här veckan också och vi kommer få en översikt kring vad som händer i vår ekonomi och eh, även Northvolt där det händer stora saker med rekonstruktion enligt Chapter 11 som vi gick igenom förra veckan vad det innebar men det, där är, processen rullar vidare. Vi kommer också få några kommentarer kring var ska våra pensionspengar egentligen placeras? Det finns annat också som är kopplat till försvarsindustrin och till investeringar och inte minst bitcoin också som vi kommer att beröra. Men vi börjar med översikten och du hade information om vad som hände på Riksbanken. Ja, det var ju så att igår morse på ett seminarium på Riksbanken, igår morse alltså den 26 november, så lite överraskande måste jag säga, riksbanksledamoten Anna Seim kommenterade runt Riksbankens så kallade neutrala ränta. Mm. Neutrala räntan visar på det intervall där Riksbankens styrränta ska ha en icke-påverkande inverkan på inflationen, varken uppåt eller neråt. Så en slags balansränta om man säger. Mm. Den nivån som Riksbanken vill balansera för att hålla inflationstakten på max eller på 2%. Binder man upp sig lite grann mot att man ska inte gå upp för högt och inte för lågt? Så ja, men Riksbanken har ju inflationsmålet att 2% mm. är det som ska upprätthållas och då, sen så försöker man ju flytta styrräntan upp och neråt mm. för att och få och den bromsa. effekten. Ja gasa och bromsa, ja. Precis. Mm. Men det är utrymmet på gaspedalen egentligen. Ja. Mm. ja det kan man säga och det utrymmet har ju hittills, eller sedan 2017 så har det utrymmet legat mellan 2,5 och 4 procent. Det vill säga utrymmet här är nivån för styrräntan som Riksbanken satte. Men vi hade ju minusränta. Ja, men, jo, låt oss komma tillbaka till det. Men då låg vi utanför det här spannet man ja. skulle vara i. Ja, vi mm. låg utanför men, men inflationstakten låg ju också en bra bit mm. utanför så att då valde man ju att gasa utanför det här. Mm. Så i det läget kan man säga att det var onormal situation mm. och då gasar man onormalt och då var man utanför styrräntenivån på mellan 2,5 och och 4 procent. Mm. Nu igår annonserade då Anna Seim på det här seminariet att den normala styrräntans neutrala räntans intervall nu ska ligga mellan 1,5 och 3 procent. Du flyttar alltså intervallet ner en procentenhet. Mm. Det är ett signalvärde. Mm. Lägre räntor framöver. Ju, det, ja, det betyder det, det. Det bekräftar ju dels att vi kommer att se 25 punkters sänkning den 19 december från mm. Riksbanken. Men det signalerar också att det finns bra utrymme för ytterligare räntesänkningar nästa år. Vi kommer att komma ner till åtminstone 2 på styrräntan. Mm. under första halvåret. Det är 0,75 ner. ner från mm. nu. Nu ligger styrräntan på 2,75 mm. och det blir och med 25 punkters sänkningen den 19 december då kommer vi vid årsskiftet mm. ha styrräntan på 2,5 och det är ju i det här intervallet mellan mm. 1,5 och 3 mm. men det är fortfarande lite i den... Ja, ja. Ja. Men vad säger ni, det här, Riksbanken säger så här, så här ska vi styra framöver, vi ska ha det här intervallet och vi ska hålla 2 inflation. Men har Riksbanken det här inflytande? Styr de verkligen vår ekonomi på det sättet? Alltså, de styr inte ekonomin. Nej, nej. Eller inflation. Nej. Liksom kan, har de möjlig Jag möjlighet? på Det som du sa. Det var en exceptionell situation med minusränta. Men kommer det inte alltid vara exceptionella situationer? Har vi men då går vi in på, då måste vi prata om det liksom den strukturella relationen mellan Riksbanken, mm. som vi sköter penningpolitiken, det mm. vill säga räntorna och vill påverka penningmängden mm. och, på an, på, och den ska ju kompletteras med finanspolitiken eh, och de åtgärder med skattehöjningar, skattesänkningar, stimulanser. Och de här ska ju vara kompletterande kärl. Mm. Eller kom, mm. De ska komplettera varandra. Mm. Men det har inte gjort så riktigt. Nej. Och det är också en anledning till varför, varför sänkte Riksbanken ner till minusränta mm. Mm. Eh, när vi hade den här låga inflationstakten mm. eh, för några år sedan? Mm. Jo, därför att det kom ingen kompletterande finanspolitik som kunde hjälpa till och stimulera och hjälpa till och, och, och lyfta upp inflationstakten lite grann mm. så att de inte Riksbanken behövde köra rentan ända ner till noll och minus. Mm. Eh, och här är ju ett strukturellt problem eh, som politiken borde ta tag i, nämligen det, det borde vara ett bättre samarbete mellan Riksbanken och regeringen i form av framförallt finansministeriet. Mm. Men det får det inte vara? Eller finansdepartementet. Det får det vara. Ett, det, samarbete. Får får. Ja, men för, allting beror ju... De, de måste ju... Kom, de, de, Eftersom Riksbanken kan ju inte gå in och säga att ja, men vi borde få hjälp med lite skattehöjningar mm. eller sänkningar eller stimulans på mm. vissa områden för att vi lättare ska kunna balansera vad inflationstakten tar vägen. Mm. Mm. De, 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 ska, ska, de jobbar tyvärr lite för självständigt. Det är för hög mur emellan. Det är ju det som leder till att vi får sådana här obalanser, mm. som nu var en obalans för långt ner med mm. ränta, med jättelåg inflation och nu kommer vi ifrån ett läge med vi har haft för hög ränta som ju egentligen har skadat ekonomiska tillväxttakten i landet. Mm. Jag, det är, alltså. Det, två sätt att se på det. Det mm. ena ska man titta på det inifrån systemet som vi är i idag. Vi är ju ett sånt här system och då mm. har vi penningpolitiken och vi har finanspolitiken som vi kan mm. jobba med precis som Bo Och, och, och då där måste man ju synkronisera. Men sen det finns det ju om man tittar, ska vi verkligen ha ett sånt här system? Mm. Och det är ju någon, en annan fråga. Och då menar du med riksbank och Ja, och att hela, hela det. För, för att mm. det här är ju ett planekonomiskt system mm. i grund och botten där, där man då försöker då med, utifrån myndighetens sida styr Ekonomin. Man låter inte marknaden styra ekonomin mm. utan det är ett, ett planekonomiskt system i grund och botten. Va? Mm. Och, och där har vi då eh, inom nationalekonomen bland den österrikiska skolan mm. som är då av, av, av den åsikten att man ska ha mer marknadsstyrning när det gäller räntor och sånt här. Mm. Och, och det, den här diskussionen har ju pågått och, och böljat fram och tillbaka under hela 1900-talet egentligen. Mm. Mm. Men det ser inga krafter som, som på allvar hotar att det ändra det utan det kommer se ut ungefär så här eh, framöver också. Ja, alltså i, i, någon, i någon mening är ju det här systemet inte friskt kan jag, kan jag tycka. Mm. Det, I och med att det är så höga skulder i, överallt. Va. Så te, så det det är, genererar skulder? Ja, ska man säga så. och, och eh, framförallt när, det när skulderna växer fortare än tillväxten. Ja. Alltså, jag brukar ju säga att skulder är inte farligt om de om man, inkomsten växer lika mycket som skulden mm. växer, då kan man ju kontrollera skulden. Mm. Men så har det inte varit i hela västvärlden utan skulderna har vuxit mycket fortare än vad, vad inkomsterna vuxit. Och Räntorna är för låga egentligen då? Eller? Ja, alltså, det, det är ju en obalans när man mm. är i det läget och, och det, jag, det är det Trump pratar om bland annat, att, att det här, så här kan det inte fortsätta och även Elon Musk pratar om det. Det kan mm. inte fortsätta så här. Och, Men sen, vi hade så ju att, den här låginflations tiden. Mm. Ja. Och det kopplade mycket till att vi, vi fick mycket varor från Kina. De producerade billigt, mm. massproduktion. Vi fick en globalisering också mm. där enstaka fabriker producerar för hela världen. Ja. Och då så sitter vi och beställer många varor direkt från tillverkaren i Kina. Ja. så Hela världen ser ju annorlunda ut idag. Och internet och är det handel ja. över internet. Enorma förändringar. Kan mm. det bli andra förändringar? Nu har vi nått den här låga punkten. Kan det komma andra förändringar som gör att vi helt plötsligt får allting mycket dyrare? Mm, men Det är det vi ser på samma spår som du är inne nämligen nämligen den här intensiva globaliseringen mm. som vi hade och där företag och konsumenter i väldigt stor grad förlitar sig på att köpa produkter från Kina mycket billigare. Vi har ju kommit till det läget att man tycker att nu är det kinesiska företag konkurrerar ju ut europeiska och amerikanska mm, företag. Ja. Det, är ju, det, är ju, det är ju Trumps, mm, med, med en del av valkampanjerna ja. i Trumps mm. politik, liksom valkampanjpolitiken. Um, och och ä, att nu, och det är därför Trump vill höja tullarna framförallt för kinesiska produkter. För konkurrensen från Kina är så pass stark att den slår ut amerikanska företag. Mm. Men då blir det, det ju producera. ännu starkare mot oss. Om det blir tullar mot USA då kommer ju de behöva sälja sina varor till Europa istället. Så är det och därför kommer ju EU behöva reagera på samma sätt egentligen mm. Mm. för att skydda europeisk industri. Mm. och Det kommer vi se under det närmaste året. Tror jag. Mm. Därför att nu, och framförallt med de stora och djupa problem som nu bit för bit kommer fram i Tyskland. Ja. Tyskland går ruskigt dåligt. Mm. Eh, bilindustrin, baskemin, eller som liksom hela Tyskland går dåligt och, det, och snart kommer vi läsa om det i tidningarna men inte ännu. För det här, det, det, det är inte riktigt, de har inte tryckt på panikknappen Vi har, det ju, det, det, vi har ju, pratat om ja, och det har ju mm. börjat, alltså, Angela Merkels eftermäle har väl börjat få en och annan fläck. Mm. nu. Va? Mm. Mm. Hon kallades ju kallade för Motti, hela Europas mm. mamma och så vidare. Mm. Och, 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 eh, det är ju egentligen eh, hennes politik då, som har drivit hela den här gröna omställningen. Mm. Beroendet av Ryssland och, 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 och allting. Då, och, och, bort med kärnkraften, bort med kärnkraften mm. och så vidare. Va, som är. Men ser ni framför er att vi kan få en strukturell förändring på samma sätt som vi fick det som drev ner priserna? Att det här med tullarna som nu kommer från USA, det sprider sig till Europa och det kommer driva upp priserna för att vi vill ta hem produktion också. I, i konkurrens med Kina. Ja, den är redan på väg mm. och den har väl lite grann börjat slå igenom. Mm. Eh, vet, vi kan ju se detta på att det är inom livsmedelspriserna i Sverige mm. eh, som ju eh, fortsatt bit för bit, lite här och var, eh, tickar uppåt. Mm. Mm. Eh, och det tror jag att våra tittare och alla här mm. ute märker ju också att men, det blir lite dyrare här och var på ena grejen och på den andra an, på ena saken, andra saken, tredje mm. saken är lite smått sådär. Mm. Och stora steg, ett halvt kilo smör är ju uppe i bortåt 60-70 kronor. Ja, eller? jo <laughs> men sådana saker och, och det är ju en ganska stor skillnad till vad det var för fyra och fem ja, år sedan. Ja, och det men, kommer inte att gå ner som... som nej, vi ser det. Och, och, nej, nej, precis mm. och, och det är ju också det för att om vi ska Ska vi lita ska vi Ska vi köpa svenskt? Mm. Då får vi vara beredda på att betala lite högre. För vi har högre krav på lön och arbetsvillkor. Vi har högre krav på hur företagen ska producera. Mm. Vi har en massa regelverk som måste uppfyllas och standarder och så vidare. Mm. Och, och det har inte alltid de kinesiska företagen. Mm. Både lägre löner och mycket lägre krav, miljökrav, mm. arbetsmiljökrav och så vidare. Mm. Och då har de ju lägre kostnader för sin verksamhet. Mm. Och det här blir ju en, till syvende och sist, så blir det ju en fråga om ska vi acceptera och gilla att vi har den, de här omständigheterna i våra, i våran tillväxt, i våra företag. Ja. Mm. och Vi är ju vana vid dem själva eftersom vi jobbar i svenska företag. Vi är ju vana vid att betala arbetsgivaravgifter och, och, och vi är vana vid miljötänk och beredda att betala för ett, en, en bättre miljö och så vidare mm. Mm. som man inte är i Kina. Mm. Men det kostar ju. Det innebär ju att vi, vi, vi höjer ju kvalitetskraven mm. totalt sett mm. för samhället. Men vi jämfört, måste med också, Kina. jämfört med ja. Kina. Mm. Men då måste vi också vara beredda att betala för dem. Ja, vi får sämre levnadsstandard egentligen. Ja, ekonomiskt, ekonomiskt. initialt så <gör> kan det kännas... Men kan ja, man ju säga. Ja. Ja. Men ska vi se det som att guldåren kanske är slut eh, delvis? Alltså när det gäller detta med billiga varor och billig import från Kina? Och ja, men, grejen är, prioriteringen här i grundfrågan mm. är, vill vi ha de billiga varorna från Kina mm. och svenska företag läggs ner mer och mer mm. och vi får en större och större strukturell arbetslöshet eller fler och fler som blir intryckta för att de ska studera på högskolor, längre studier, mm. sen gå in i olika kanske, bidragsprogram eller jobba inom offentlig... Mm. Kanske få vissa jobb inom offentlig förvaltning eller blir fall för uh, långtidsarbetslöshet. Mm. För att vi vill ha låga priser mm. som vi kan få genom att vi importerar från Kina. Är det är det, det vi vill ha för det är, det, det är det egentligen mm. det vi har haft hittills mm. Mm. och det är det som också är en anledning till att vi har en ganska hög arbetslöshet idag. Mm. Mm. Vill vi ha det eller vill vi ha alternativet, vi är beredda att betala lite mer, men då kommer företagen, de svenska företagen att överleva bättre. Mm. Fler mer kan få jobb. Mm. Ja, jo, precis. Vi har tullar mot kinesiska mm. produkter för att de ska höjas i pris mm. så att svenska företags konkurrerande produkter kan matcha mm. och så att vi kan köpa, lättare köpa, svenska produkter och då gynnar vi svenska företag. Mm. Vi får fler människor som kan bli anställda. Vi får en bättre tillväxt i ekonomin. Vi får mm. mer skatteintäkter till välfärden. Ja, men det här men låter, hela, låter du, ju du, bra. Det här kommer ju våra politiker att köpa säkert. Men, men det, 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 du brukar ju framhålla detta med marknaden. Och ja och precis, men jag ska säga så här då att, att, att vi, har, vi har ju, eh, vi, vi kommer gå in i en strukturomvandling mm. i, i hela ekonomin. På bland annat på grund av att vi pratar mycket om, AI ja, och så, dess ja. intåg. Va? Mm. Och ju mer reglerat och stru, stru, så att säga uppstrukturerat allting är och rigitt hela mm. systemet är, mm. desto segare och långsammare och svårare blir det för oss att anpassa oss till mm. den nya, nya tillvaron. Mm. Alltså resurserna flyttas långsammare, det tar lång, längre tid att, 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 så att säga flytta resurser var de är ineffektiva till där de är effektiva. Mm. Och, och det, det gör ju att det kommer krävas att vi avreglerar och, och jobbar. Och det, det ser vi ju, det, vi börjar lyssna på vad Trump säger mm. i USA, va? De, de kommer gå före. Mm. Eh, och, så så att det, det kommer krävas ändå att vi lättar upp, låter marknadskraften ta över mer saker mm. i vår ekonomi. Men kommer Om... vi klara det? Kommer våra politiker, kommer EU klara detta? Ja, det är en bra fråga. Va? Du... Vi, vi har ju DOSH i, ja. i USA nu som kommer att visa vägen. Och vi får ju se hur det går med då, Det är ju Department of Government Efficiency som ja. <laughs> brukar och brukar Leif har ju en ojämn kamp ja. i, i samma fråga i ja. Sverige. Men i USA har ju detta tagit skruv i och med att Trump har gjort det till ja. en av sina, ett av Huvud, sina huvudnummer. Mm. Men eh, EU, mm. eh, det här kommer ju sätta dubbel press på EU. Ja. Dels för att nu när det blir högre tullar mm. i USA mm. gentemot kinesiska produkter, mm. ja, då kommer Kina försöka sälja mer på Europa. Mm. Och Då kommer Europa känna, okej, okay, här, här kommer det en väldig massa kinesiska produkter mm. till lägre priser än vad våra europeiska företag mm. kan tillverka. tillverka dem för och sälja dem för och konkurrera ut mm. en hel del europeiska företag oundvikligen, skulle jag säga, det är ju inte hållbart Nej. för EU. Mm. Så det kommer ju komma där också. Men, men, men den omvälvning som vi nu, och förändring som du var inne på, som vi högst sannolikt kommer se i USA mm. med avregleringar och satsa mm. mer på företagstillväxt. Ja. Den, den, det kommer ju lägga en press på EU att också göra Mm. samma sak. Mm. Men här har vi ju ett större inbyggt motstånd i totala EU-parlamentet ja, kompetensfråga också. Jag tänker på, är, ja. vi, vi har på ena sidan har vi Trump och vi har Musk och vi har alla de här Eh, framstående personer som man har tillsatt som är, eh, bevi har bevisat sig. Ja. Och sen är EU-kommissionen, där har man ju nu, börjar ju till och med politikerna själva klaga över att tillsättningen sker bara utifrån politiska meriter, inte från att de kan någonting. Nej. Hela den här utfrågningsprocessen har gått i stå. Och de, de, ja. de får inga frågor och inga svar. Ja. Så att eh, den här kampen blir väldigt ojämn låter som. Ja, jag tror, jag tror och det, Mario Draghi har varit ute och sagt att Europa halkar efter mm. obenhörligen. Så att, så att, Men det ligger inte i mm. EU, varken parlamentet eller kommissionen nej, eller nej. rådets DNA som du är inne på, nej. att avreglera, att göra åtgärder som är marknadsorienterade. Utan EU har ju ända sedan efter Maastricht-fördraget mm. gått i att vilja reglera och styra och mer och mer detaljstyra verksamheten i Europa. Mm. Men vi har ju, och, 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 det, och det måste ju gå, vändas åt andra ja. hållet och det är det som jag tror kommer vara jättesvårt för det ligger inte i EUs DNA. Det kommer bli mm. stora Nej. konvulsioner inom EU Mm. Du och mm, ja, vi har ju ett, ett, ett litet laboratorium i Sydamerika som heter Argentina ja. och vi har han Milei som vi har pratat om många gånger här i programmet. Ja. Och, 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 då undrar du. <laughs> hur går det för Milei? Ja, ja, Milei har ju, ju varit nere och är kompis med Milei också. Ska vi, ja, nämna. vi kanske ska påminna våra tittare att Milei var ju den som, det, vi har ju visat ett klipp där han river ner den ena myndigheten efter den andra. Mm. De ska bort och de ska bort. Här ja. ska sparas pengar och, ja. och det är regleringar som ska bort. Ja och han har ju härjat fritt nu. Då och mm. faktiskt i, i, Jag trodde han skulle möta mycket mer motstånd och mm. det skulle bli demonstrationer. Och visst har det varit mm. lite demonstrationer och sådär. Men, men han har ju nu då röjt runt där i, i, och vad händer i Argentina? Mm. ja det kommer nu en rapport från JP Morgan, en av de största bankerna, och mm. de spår att, att Argentina kommer ha en tillväxt på 8,5 nästa år. Det är mer än Kina. Ja, det är, och då tar vi ett land som har varit på ruinens brant med vansinnig inflation och ja. helt ruttet. Ja. Eh, det han då har, han är ju då kallad för någon slags libertarian. Mm. Alltså det ska, allt ska vara fritt och det, allt mm. ska vara marknad och all socialism ska bort. Mm. Det är den typen av politiker de har, som man kallar, man kallar dem för extrem. Men han, han driver då kapitalism hårt mm. i, i Argentina och det biter. 8,5 tillväxt mm. det är ju, ju skyhög tillväxt. Så det kanske trots att välstånden även för de fattiga utvecklingen blir ja, mm. bättre ja. än att de ska eh, tigga och be om, ja. om och det, socialbidrag. Ja, det är klart att 10 av statsanställda är sparkade mm. i ja, Argentina. Så det är många som behöver ja. Ha hjälp. Ja, så att det, det är klart att <laughs> Eller hitta andra inkomster. Och, och de ska ju hitta ja. andra inkomster. och så, men det, det får ju liksom... Får det då fart ja. i, i, i tillväxten, 8,5 det, det är klart att skapas det skapas enormt mycket jobb också. Mm, ja. mm. Så att, ja, det, är, det är väldigt intressant. Men vi, och, och, vi kanske, ja. och det är en föraning om eh, Douche. Ja, för vi kanske ska ta den frågan, jag vi ändå inne på det, för Melej och jag tror det var någon av er som sa det innan, här, att, att eh, Milei och Elon Musk Äh, har beröringspunkter och, ja. och de äh, gillar varandra. kanske ja. de ja, de, Musk var ju ner och hälsade på Milei i samband med att han vann. Ja, mm. och sådär, va, så att. Så, ja det var ju så, intressant. <laughs> ja. Så han hämtade inspiration där. Eh, men, men, ja, men, ja. Men, men Förlängningen av det här resonemanget mm. det är ju att om USA börjar nu mm. avreglera, minska på den enorma statsbyråkratiapparaten mm. där som ju eh, Department of Government Efficiency mm. uh, vill, mm. så uh, då bör, kan ju USA också börja gå samma väg ja. som Argentina. Mm. Och det är just den där grejen, när, när det om vi ser om ett år två, att se att det där börjar ske mm. i USA, mm. då kommer ju EU aktorseglas rejält. Ja. För, tänk om vi pratar om USA plötsligt har en tillväxt på 4-5 procent. Ja. På, den stora ekonomin. Mm. på den stora ekonomin. Då kommer ju de även tillväxtmässigt gå förbi Kina i, som ja. det ser ut i nuläget. I ja. fall. Och personer som I tillväxttakt. Eh, ja. kanske från Sverige flyttar till USA ja. och så, så slipper de inkomstskatt som det låter, eller väldigt ja. låg i varje fall, ja. statlig inkomstskatt. Och inte bara Sverige, då kommer ju fler även från Europa och mm. EU vilja söka sig till de marknadsplatser eller mm. länder där mm. du har bättre möjligheter till att ja, bedriva företagsverksamhet eller bett, mm. lägre skatter. Eller, mm. Ja. Mm. Men ni tror inte att tullarna kommer hemma i USA i, i sin utveckling? Tror Nej. Nej, Nej jag tror inte det. De därför inte att, därför mm. att om man tittar historiskt. På, det var det vi gick igenom förra gången. Ja. Mm. Och det, det har ju Trump sagt också, det som är intressant. Och han, och det, jag har sett andra framstående ekonomer som pratar mm. om det. Hur gjorde USA före mm. inkomstskattens införande, mm. och Fed och allt det här? Va? Jo, man hade tariffer mm. mot, mot handeln. Det var så staten fick pengar. Mm. Och, och, det, det är tullar, ja, är det samma sak? Som ja, alltså, ja, i, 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 i princip. Mm. Man hade den här typen, man tog, det var där man fick pengar mm. till statskassan. Mm. Mm. Och, och, Moms, är det är också en tariff? Eller? Nej, nej. nej. Det, det här är importtullar. Import man, mm. man får betala för att föra in saker i USA. Mm. Va? Mm. Och, och ända fram till 1900-talets början så var det så staten finansierade sig. Det hade, mm. Man hade ingen inkomstskatt. Inkomstskatten infördes, tror jag, 1914 eller något sånt här i mm. USA. Och var det den som procent. Ja, en väldigt låg tillfällig inkomstskatt. Det brukar <laughs> alltid vara tillfälligt. <laughs> det är så som alltså. våra monster. Ja. Och, och, och det... det den sättet, I och med att Trump då kommer sänka andra avgifter för företagen mm. så, så för att kompensera det här med tullarna. Va, så, så kommer det liksom in, nej jag tror inte det, det är farligt komma. det här för det kommer bli väldigt attraktivt för, för europeiska bolag att lägga mer verksamhet i USA. Ja, ja men det är ju det som det här syftar till. Men här, ja, du, sätter, du sätter ju tullar för att du vill förhindra importen. Mm. Mm. Men du, du vill ju inte förhindra om europeiska företag starta vill starta ett företag Nej. i USA. För det är mm. precis det du vill. För att om, om ett europeiskt eller kinesiskt ja. företag startar mm. ett företag i USA, då kommer det ju skapa arbetstillfällen och, och, och generera skatteintäkter och, och generera ytterligare EU, tillväxt så. och det är precis det som Trumps ekonomiska politik syftar Men till. Men vad, vad händer då med statsskulden? Då? Kan, kan det liksom komma någon sån här svart svan eller någonting som man inte har förutsett som är kopplat till att man är så väldigt högt skuldsatt? Eller? Ja, det kan det ju alltid komma. Va? Det, det är ju... Eller avdollarisering eller någonting annat. Nej, nej du skakar, skakar på en gång. Kom, inte just av det här skälet tror jag inte. Och nu gör inte. man sådana besparingar i statsapparaten så att statsskulden kanske vänder ja, nedåt. Ja, alltså, lite alltså gör man nu. Vi ska titta lite hur, för att förstå oss på Elon Musk sen. När vi har några ja. bilder. Mm. Ja, men ska vi inte ta det ska, med en gång? Ska vi ta dem med en ja. gång? Ja, men vi för kan börja Elon Musk, du hade en bild där. Vi kan, på hans raketmotorer kan vi titta. Ja. Då ska vi försöka få upp den här också då och då ligger den där och då ser vi tre, det ser ut som någon slags kvinnofigurer här med ja. kjolar, men det är alltså tre, tre varianter på Ja det är tre, tre generationer, det är Raptor 1 då, som vi ser det, är den första generationen i hans Falcon. raketmotor. Raketmotor, ja, raket, mm, raket mm. som är i hans Space. Mm, den Han driver ju... hela raketen? Ja alltså, precis, och, och sen har vi andra generationen och så tredje generationen. Här kan man ju titta med blotta ögat och se att ja, de blir billigare. De mm. behöver inte vara ja, de alltså, blir smidigare, de är enklare, trimmade. trimmade. Mm. Och i, Bara på tre generationer har han förenklat det så här mycket och det, det liksom säger någonting om, mm. om hur mask fungerar. Ja. E, och de är ju förmodligen dessutom effektivare. Ja, de, de blir billigare och de får bättre livslängd kanske. Ja. Och mm. och och också en väldigt viktig sak att när man ska köra upp saker i rymden så kostar varje kilo man mm. skickar upp. Va? Här behöver du inte själva motorn bli mycket lättare så att mm. du, du behöver skicka upp mindre motorkilon och kan ha mer lastkilon. Mm. Och då har vi den andra bilden då som som också ser mm. på Musks rymdprogram. Och då är det kostnaden. Ja, den, den är bakom ja, där, det. där. Kostnaden för att komma ut i ja. rymden. Och där har vi då, om vi tittar då, vad står det 51 51 000 är den översta linjen men ja, det det Space det, Shuttle ligger till och med ovanför den linjen. Ja, ja, det var det kostar att skicka upp ett kilo med, med rymdskytten. Rund, mm. Och sen så ser vi då Falcon, det är den senaste raketen. Man ser hur det viker av kraftigt neråt här med Space X-programmet. Mm. Och sen har han sitt nästa skepp som man håller på att bygga nu, då, Starship. Starship. Och ja. då ser man ju att det kostar 200 dollar för, för att ett, ett kilo. kilo. Eh, men då, och då ska vi kanske på, påpeka det att eh, kostnadsskalan är logaritmisk. Ja, så det är ju så varje sån här ruta är en fördubbling. Ja. Varje linje är en fördubbling. så 200, Man går från 51 500 kanske, eller ja. 52 000, ner till 200 dollar per kilo som ja. kommer ut i rymden. Exakt och, och vi har ju satt en fem mån-raketen, då ser man i början, då, nummer två eller tre. Mm, mm, mm. Och, och det är ju liksom eh Ja, det, det är en fantastisk utveckling. Men den var billigare än Space Shuttle. Ja, det var ja. Rymdskjuten, Hela idén med den var ju att den skulle återanvändas ja. för att det skulle bli mer ekonomiskt, som jag ja. fattade ja. Det. det. var ju ett ganska då, rejält slöseri när man tittar på den här bilden. Va? Så ja. Ja. Men, Men det här är en annan Det var faktiskt ett, ett tv-program, det var första gången jag hörde, Ja, hade du hört om SpaceX. Nej. där de gick igenom hur han vann kampen mot Nasa mm. och sen kunde börja med att få raketer som landar ja. och som kan återanvändas och nu så fångas de ju upp i någon sån här gri Aj, det, är det, är, det, är, ja. det är ganska märkvärdigt faktiskt. Ja, nej, men det är en enorm kostnadseffektivisering här som vi ja. ser när det jag... gäller just Och Kan vi få något liknande ja, i, i Department eller? of Government ja, Efficiency? Ja, för om vi säger så här, och han har ju dessutom satt upp det här mobilsystemet. Ja. så han, han har väl mer än hälften av alla satelliter som är uppe. Ja, ja, ja. Är... Stor Starlink. Ja. Ja. Ja, ja. Men, men för jag fråga, vad tror ni, vad har han, varit hans roll i den här framgången? Ja alltså han är ju, jag tror att han är, är dels är han nog säkert väldigt duktig på och, och ta, att hitta bra människor. Mm. Det, det måste han ju vara. Va? Och, sen, och sen har han den här, det här, den näsa för att allting ska förenklas och inget ska slösas. Va? Mm. Och det är, ju, det är ju, det ser man ju här. För man ska tänka på ett sånt där rymdprogram, mm. det är ju en enorm byråkrati. Mm. Det är ju, och i, till syvende och sist är det alla människor som kommer kosta. Va? Mm. Antingen i, i programmet här eller därifrån och köper det. Va? Mm. Så, att, så att är, är man där och, och liksom effektiviserar allting alltid hela mm. tiden och, och det liksom är, han verkar ju ha hur mycket energi som helst den här masken. Så, att, så det är ja. klart att man ser ju här hur, hur kostnaderna bara faller i den här byråkratin. Mm. Och, och Det är många som tycker så här att, jag följer ju amerikansk politik, mm. och, Ja men det är ju liksom, nu ska vi maska. Vi kan ju inte ha, om han nu ska effektivisera myndigheterna, och ska vi verkligen ha honom då att vi ska köpa hans tjänster? Det här? Ja det är bara han blir jävig i vissa ja. situationer och kanske. Då, men då tittar man ju här då, ska de köpa av NASA då för 50 000 dollar för att skicka ett kilo upp eller 200 dollar av maska mm. Det kommer ju inte gå. Mm. Så att... Så att det här det är, första, är bra för amerikanska skattebetalare. Ja, absolut, och egentligen det, vad den här bilden visar är ju att det, det första som Department of Government Efficiency ska skära ner på, lägg ner NASA. Det mm. kostar för mycket, ja. ger för lite effekt. Nej, och SpaceX finns ju redan. Ja. vi kan ta över det där. <laughs> ja. Ta men det... över hela rymdforskningen. Hur mycket pengar sparar man på att lägga ner Nasa? Ja, det är ganska, ganska mycket. Det är ju väldigt intressant ändå. Anna, Anna, vi har raketerna, vi har bilen Tesla ja. och vi har Starlink som är ett kommunikationssystem mm. som är globalt i, mm. idag ja. och som hjälpte Ukraina väldigt mycket i början mm. I, mm. I, i kriget. Eh, så, och, så då, hans näst, och sen så blev det då Twitter som blev Ja, så ja. alla det här är ju fundamentala landvinningar. Ja, men det är bara att titta på Twitter också då, där, där, där han sa att, han stängde ner flera serverfarmer, och åkte till och med själv med en avbitartång och klippte av sladdarna för att de inte stängde ner dem tillräckligt fort. Va? Han och en kompis. Det var väl nästan 70% av alla 80 av, 80. alla, 80% av alla anställda fick sluta. Och det märktes ja, på ingenting. Twitter. På, Twitter. på Twitter. Ja ja. Och det märktes ingenting. Censuren det det. minskade då naturligtvis. Ja. Alla, alla, alla som sysslade med det. censur fick sparken. Mm. Ja. Mm. så att. Det, ja, så det är, men då, då, då han kommer lägga eh, kanske samma visionära tänk då på besparingar inom statsapparaten? Det, det tror jag och då kommer USA efterhand, det kommer börja likna Milei, Javier Milei i Argentina. Och, mm. och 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 då, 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 då blir det jobbigt för både Kina men framförallt för EU och Europa. Ja de måste vara skakade inom kommissionen. Eh. Men de har inte fattat det här ännu tror jag, nej, så de är inte nej. skakade. Utan nej, de går där och så Ja de gör ju detta för att innan ja. det här tränger igenom, där är ju en det är ju en stor barriär innan ja. saker och ting tränger in till beslutsfattare inom EU. Så ja. att det kommer att dröja säkert något år och det, för att det måste visas konkret först. Många och, har inte fattat i USA heller. Exakt, så är så det ju. Så men mellan nu och fram till 2030 ja. kommer att vara väldigt spännande och omtumlande och omvälvande period för ja. EU. Och vi får se ja. om EU överlever 2030. ja det är inte jag helt säker på. Nej, Nej, det låter som en väldigt spännande fråga. Ja, faktiskt. Du har sett den i många av våra program. Dolkkvinna korsfäst av konstnären Per Grönlund. Figurerna är gjorda av stengodslera och fästa på målat trä. De väger 2 kilo och är 38 centimeter höga. Det finns också en variant som heter Dolkkvinna svävande Köp ditt eget exemplar i vår webbshop på butik.swebtv.se ja. Men eh, du säger det tar lång tid innan det tränger in genom mm. politikernas skyddsmur. Och vi har ju faktiskt en liknande fråga här i Sverige. Där finns politiker som fortfarande kämpa för Northvolts överlevnad ja. och inte börja förstå att de gröna bubblorna håller på att spricka. Så, så, och där har vi frågan om Chapter 11 och du, Bo, du berättade förra gången, jag kan ge en, en kort beskrivning, rek rekapitulation för våra tittare, nämligen att där är skillnaden att att kan, i USA så kan nya eh, investerare komma in med friska pengar. De hamnar inte sist i kön att få ut någonting Nej. utan den som investerar och du berättade här innan att Scania har gått in och lånat ut en miljard och i säkerhet så har de tagit Västeråsverksamheten där de har sin utvecklingsverksamhet och alla patent och allting som yeah. har ja. något slags, imag äh, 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 inte imaginärt utan immateriellt värde. Ja. Så att, äh, äh, ja vad spännande. Va, vad kommer det här? Men, men det är samtidigt en process igång i Sverige. De ska ha rekonstruktion för att få löner till alla anställda. Ja, jo, det är ju så. Uh, chapter 11, som vi pratade om tidigare, den är ju klar uh, så tillvida Scanias 100 miljoner dollar eller en miljard mm. och den säkerheten i forsknings och utvecklingsanläggningen, uh, alla tillgångar och som du säger patent i Västerås mm. ligger som säkerhet för Scanias uh, 100 miljoner dollar mm. i inlåning där. Mm. Uh, och uh, Scania så som Chapter 11 i USA fungerar, har ju på det sättet ställt sig som alla längst fram. De är alltså prioriterad fordringsägare nummer ett, före alla andra. Enligt, chapter 11. enligt ja. chapter 11, så det här lånet är enligt Chapter 11. Mm. Men vad, vad säger de svenska långivarna? Eller de som har lånat ut <laughs> ja, det I Sverige har vi ju rekonstruktion som går på lite annat sätt ju. Mm. och du söker om att få rekonstruktion. kommer har ju sagt att de ska söka om svensk rekonstru äh, rekonstruktion i Sverige. Mm. Men för att få godkänt att du ska få gå in mm. i rekonstruktion så måste dels Northvolt presentera en plan, en förtroende och en, en <går> realistisk plan mm. på att de kan betala ut en mindre del av fordringsägarna, långivarnas lån under en viss tid framöver. Mm. Det vill säga Northvolt måste visa att de under ett antal år framåt kan gå med tillräcklig vinst för att ur vinsten kunna betala tillbaka, mm. säg halva, om, om, eh, halva lånen och fordringarna från långivare och fordringsägare. Men då måste de ju börja producera. Vilket ja men då måste inte de börja gör. producera och den andra grejen i det här det är ju att för att det ska bli en rekonstruktion så måste då majoriteten av dem som är fordringsägare, Acceptera. långivare, de måste ju mm. godkänna den här planen från Northvolt för att tillstånd, eller för att rekonstruktionen ska godkännas ja, i tingsrätten. Och det är långivarna som man frågar. Det är långivarna mm. som ska mm. godkänna, majoriteten mm. av lånen, ja, inte alla, men en majoritet måste göra det. Mm. I pengar räknat. Absolut. Ja. Och då ställs ju nu alla långivare mm. inför det faktum att Scania mm. har ju plötsligt ställt sig först i kön. Hur kan man göra det? Och har som säkerhet ja. forskningsutvecklingsanläggningen <laughs> nåtsvalt Västerås. Men kan man skriva ett sådant avtal i ett sånt här läge? Ja, men det är, det är ju Norsvold som bestämmer det själv. Uh -huh. Norsvolt som företag ansökte om Chapter 11 uh -huh. för att få in pengar. Uh -huh. Saab kom ju dit och uh -huh. sa att ja, men vi Scania kom där och säger vi skjuter in 100 miljoner dollar, uh -huh. drygt en miljard. Uh -huh. Men vi vill ha som säkerhet Västerås forskningsanläggning, uh -huh. hela den biten. Och den är, det, det har, det har den? Northvolt nu ingått uh -huh. avtal med. Borde ja. inte den redan vara i säkerhet för de befintliga långivarna? Nej. Det Vad har det de inte. för säkerhet egentligen? De, de har inte mer än de säkerheter som finns i de tidigare uh, låneavtalen mm. och inte mer säkerhet i de fordringar som underleverantörerna har. Man i, uh -huh. Och det är ju okay. god tro. Uh -huh. det, det kan ju vara så att uh, det finns lån uh, från Eh, kreditgivare som har säkerhet i någon annan av anläggningarna mm -hmm. kan det vara? i Skellefteå mm -hmm. och på andra håll. Men att borde, man har som, mm -hmm. som en del i säkerheten för eh, de tidigare mm -hmm. givna lånen. Mm -hmm. Men inte oh, det, men det är inte, eh, eh, men med det här, mm -hmm. så Scania har ju tagit greppet mm -hmm. om hela <laughs> Northvolts framtid mm -hmm. genom att Via Chapter 11, låna ut pengar men med säkerheten i, i um, um forsknings och um, utvecklingsanläggningen som ja. är kärnan till ja. framtiden. Det är ju där och, värdet och det, ligger. Ja. Det är ju klart att det, när, när Scania går in i det här läget mm. så, så gör man ju en affärsmässig bedömning. Ja, ja, ja. Mm. Är det här värt mm. de där hundra miljonerna? Mm. Dollarna? Akurat? Fast det är så bråttom här så att de har knappast kunnat göra någon riktig due diligence så att säga eller, eller kan Scania kan, kan har nog gjort det. Ja. Ja. Men för de har i, då, ja. så att, mm. är den som sitter i rävsaxen såklart. Mm. Ja. För de har ex extremt bråttom att få in pengar. Mm. Ähm, Och Nu fick de en miljard, det räcker en månad. Typ. Ja, men de, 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 2023 förlorade ju 12 miljarder, det är en miljard mm. i månaden går det åt. Mm. Mm. Och då får moderbolaget skicka dem vidare. för ja, Det här ska... är en affär med moderbolaget som sannolikt... Ja. Och då skickar de det vidare till Northvolt 1 för att hantera ja, den här ja. gigantiska personalmängden. Ja, ja, jo. och som även om det nu skärs ner så ja det räcker kanske en månad eller så. Ja. Men, men grejen är ju att vem vill... Vem, vem vill gå in som, eh, eller hur bedömer då de här eh, långivarna och fordringsägarna i rekonstruktionen, alla som har krav på Northvolt. Mm. Hur bedömer de då chansen att, eh, hur ser framtiden ut? Mm. Kommer Northvolt att gå med vinst så att jag inom överskådlig framtid kan få tillbaka en del, mm. en del mm. av de, mm. det kapital och de pengar som jag rätteligen har en fordran på. Inte bara långivare mm. utan det är ju även underleverantörerna som har utfört arbete och inte fått betalt. Mm. Mm. Uh, och jag ska säga att uh, med... Det, det är Scania som styr <laughs> med den här ja, grejen. Det det. Ja. Och jag tror inte att uh, det... Jag, jag tror inte att man kan prestera en sån plan i en svensk så att du får konstruktion. Och kan du inte det, då är det precis som du säger. Då har, för då har man kanske en månadslön till men inte mer mm. och sen är det konkurs. Och då är frågan kanske, kanske. den, kommer svenska staten börja betala ut de här ja, månadslönerna under den här rekonstruktionsförfrågan. Om det blir godkänt. Det måste först bli godkänt. Ja. Ja. Blir inte rekonstruktionen godkänd så infaller inte lönegarantin ja. och då får du inte, du får inte en spänn. Nej. Och då är det många som står utan lön egentligen. Ja, då blir ja. de också fordringsägare. Ja. Ja, mm. du du här har ett företag som har 64 miljarder i skuld och levererar ett kassaflöde som är minus. Ja. Hur ska detta vända? Hur ska du gå från att förlora en miljard i månaden till att plötsligt gå med vinst? Även om du halverar kostnaderna. Säg du, du kostar bara en halv miljard i månaden. <laughs> men de måste ju ha gjort i... en kontrollbalansräkning för länge sedan. Det, inte... Det här kan ju inte varit värt 60 ja, miljarder för ett år sedan. Kontrollbalansräkningen handlar ju också om hur man värderar tillgångarna. Ja. Kontrollbalansen är inte enbart kassan. Nej, Nej det är tillgångarna, men med du... tillgångarna. Som en, en fabrik som inte kan producera, vad i den värd? Exakt. Exakt. Du kan och ju, det det ju har skrivit ju... värdet på ett och sen får du, skriver du ner det, då drabbar ju kontrollbalansräkningen. Ja, det borde man ja. ha gjort för länge sedan. Mm. Den danska pensionsfonden som är en av de tio största ägarna mm. i Northvolt –har ju skrivit ner till noll. Volkswagen mm. som är en av de största mm. ägarna har ju kraftigt skrivit ner värdet mm. på de har inte sagt hur mycket de skriver Nej. ner mer än att det är mycket. Men det borde de mycket... kunnat ha gjort för ett halvår sedan eller ett ja. år sedan. Ja men det, de trodde nog inte att det skulle vara så här illa egentligen som Nej. det är. Nej. Ja vad spännande. Northvolts framtid som i den utseende eller konstruktion som det är nu. Mm. Den, är väldigt, den, är, den, den klarar nog inte årsskiftet. Nej. Men då det och det, och mm. Hela tiden är det ju det här att, att så här, de fysiska prylarna står mm. där. Står där. Mm. Eh, men skuldbördan hänger över. Det är ju, det, ska man gå in med nya pengarna då, då, det, det finns ju alltid det, här. det det är väl bättre då att vi, vi låter skulderna försvinna oh. och sen går vi in och så tar vi över det som är intressant oh. att använda oh. någon annanstans. Mm. Den, den, hela den grejen finns ju alltid i bakgrunden. Och Det är oh. det de Northvolt kämpar emot, att slippa mm. så att säga, oh. tappa det och jag tror det blir väldigt svårt. Så här, ett scenario är ju att Northvolt överlever inte utan går i konkurs. Mm. Mm. Scania ligger långt fram i att köpa upp de delar man vill mm. köpa upp mm. förutom ja. att ha de vill inte ha fabrik för batterier. De, nej, men i den mån det finns något värde kan de plocka upp detta. Mm. Men i och med att de har forsknings och utvecklingsenheten mm. Mm. så kan ju de i sin tur kanske börja bygga någonting eget mm. för sin egen verksamhet och framtiden. Det går som ju inte produceras ut... i Kina kanske? Som produceras någonstans. Mm. Nej, men det vet jag inte. Det behöver inte nej. vara Kina. Men... Nej. <hör> Titta mm. på, var det du som nämnde cat l Ja, kom, det var du Blomge. som nämnde det. Ja. Cat är ju en batteritillverkare. Mm. Det är ju, jag en tror att det är världens största. Ja. Ja. Det är och det är kines. en konkurrent. Ja. Och de har ju en helt annan Ja, där, eh, John Blomgren han berättade att de har motsvarande fabrik eller till och med större kapacitet som har 50 anställda. Och det här kommer från en artikel i DN ja. så vi måste ta det med en nypa salt. Men jag tror ändå det stämmer. Jag, jag, ja. jag bara försöker tänka med den här fabriken med tusentals anställda som springer runt. En batteriproduktion måste ju vara nästan helt automatiserad, för det, det är som ett pappersbruk. Ja. Det, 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 det måste vara sånt som bara sker hela tiden och, och bara övervakas. Ja. Så det är maskinerna som gör ja. Ja. Det betyder ju då att med, med, med den bilden skulle vi konstatera att den, den teknik och den verksamhet som Northvolt bygger på den är ju föråldrad. Mm. Om det krävs så mycket mer folk här. Ja, det är något ja. feltänk någonstans. Ja, det, och, och det visar ju på att hela, hela affärsidén är ju har ju något fel i grund och botten. Men kan det vara att, att för Peter Karlsson, vi inser ju att han har ju varit inköpare och han har ju inte lyckats få en fabrik att fungera. Men kan det vara så att han har varit väldigt duktig på att få fram pengar och att detta och förspegla 3 4 tusen anställda, att det har varit en sak som varit nödvändig i den processen? Det kan vara för det. Det är ju, det, det är ju jag menar, så fort eh, politikerna ska vara med och i, i, i syltbruken. De är ju intresserade av arbetstillfällen. Ja. Det är ju det viktigaste för dem. Va? Så att, så att om man säger att vi ska ha en fabrik med, med 50 anställda, det är väl inte speciellt roligt för politikerna. <laughs> som, som, <laughs> som de ska garantera med ja. tiotals miljarder. Nej, så är, så är mm. det. ju. Va? Så men kan du säga att det är över tusen Då är det ja. anställda? Ja, ja det tusen mm. arbetsplatser. men är det är folk från Indien, och Pakistan och Bangladesh, tusentals. Ja. Det har, nog, har man nog inte skyltat med. <laughs> Skellefteå kommer få en fabrik med tusentals anställda. Jag håller med. Det är där, där har man nog fått ä, politiskt önsketänkande. Mm. Mm. Oj, här, är vi, vi, här i Skellefteå får vi nu en, en jättefin ny anläggning. Framtidsanläggning. Framtid, Grön ekonomin, framtid, top notch ä, batteriteknik, mm. stora <laughs> anläggningar. Uh, mycket arbetskraftsmöjligheter. Mm. Gud, det här är ju underbart för ekonomiska tillväxten i kommunen. Men tänk ja, men, om men, de hade sagt att nu ska vi göra ett pappersbruk med 4000 anställda som, som håller på med de här rullarna. Uh, uh, <laughs> <Att>, uh, ja, <nej. laughs> Det hade de inte gått på. <laughs> nej, nej. nej förhoppningsvis inte. <laughs> ja, uh. Nej men det här är ju, det, det, det är ju ett misslyckande och Peter Karlsson, som du säger, han, är, är ju, han har varit bättre på att sälja in mm. det här gröna mm ekonomikonceptet i mm. form av gigantisk europeisk, svensk eh, dominerande batteritillverkare som mm. ska lösa problemen eh, och som ska hjälpa till att lösa de problemen som vindkraften inte kan, nämligen lagra energi och sedan mm. använda och fördela ut liksom, mm. så att du har jämn effekt. Jag kanske ska säga och de, det. Ja. Och, och, och bara med, med och även det är inte bara Skellefteå som tyckte att det här har låtit underbart utan många politiker och även många företagsledare. Mm. Vi ser ju att det är massa företag som ju är investerare ja. och pensionsfonder som ja. är investerare. Ja, och alla har ju köpt den här visionen. Mm. Ja. Mm. Och Han har varit bra på att sälja in visionen men han har sålt in det i ett klimat när omständigheterna Mm. för att sälja in just en sån här idé. Mm. Nu när alla ska tänka grönt och det är batteri och som lagrar energin från vindkraftverk mm. och gud vi slipper Nej, men, ju vad... både fossila ja. bränslen och vi slipper även vänta och bygga jättestora kärnkraftverk. Ja, ju. Ja, ja. Men sån är ju inte riktigt verkligen. Nej Jag det har inte varit och, och, och det är klart man kan väl säga att det, det, det har varit en, en, liksom en, en någon slags hysteri kring den gröna ja. hela den här gröna utvecklingen. Ja. Va? Och, och Han har ju då varit duktig på att, att säga rätt saker mm. I, mm. i hela den hysterin. Ja. Och Alla hänger på och klappar honom på ryggen och tycker att han är jätteduktig. Och och, Tills det börjar och det, han kosta pengar. Ja. Då och det börjar ett det bli var inne på det innan här, ja. att det här är ett gigantiskt grupptänkande. Som har ja. fått, för om, om jag får sticka emellan här med, med en faktiskt det är lite intressant eh, Christian Sandström som är nationalekonom. Eh, han har ju flaggat för det här, han har ju varnat ja. för det. Jag tror nästan att det är han som är en av de som har varit tydligast. Med Tillsammans förut, med oss. Som, ja, och Magnus <laughs> Henriksson, har ja, Henriksson. Ja, och Jan Blomgren. Och Jan Blomgren. Ja. Och, och vi här ja. eh, har ju varnat för det här nu i, i, i faktiskt många år. Ja. Och eh, vi har en bok i vår butik som eh, handlar om de gröna bubblorna. Och eh, han säger att han blev ett rött skynke för de som eh, gillade vindkraften och, och det här har stoppat hans karriär också. Ja, ja. Och det är tydligt att de här eh, näringslivsorganisationerna, eh, de, de har blivit motståndare också till honom. Det är så mycket pengar va, som ja. ligger i, i, i det här och, och liksom alla trycker på åt samma håll. Det, är, det kallas för Groupthink och, ja. och det är ju egentligen när man, när man, liksom, man alla får på sig samma skygglappar och så rusar man åt samma håll och, och ingen säger hallå vänta lite. Men det här är ju livsfarligt. För att, det är livsfarligt. Eh, nu har vi hållit på med vindkraften. Hybrit har vi, ju, vi har ju varnat för det i ja. mer än fyra år. Nu har man som man säger pausat det mm. och, och vi har sagt att nästa projekt att, att stå på näsan kan mycket väl vara Stegra. Ja, ja och de har väl också sagt att de varvar ner. Ja, ja. ja de, hela, de går ifrån det där med vätgas. Och ja, ja exakt och det är ju deras och, och, och Henrik Henriksson som är, är vd för Stegra, han var ju tidigare vd på Scania. Mm och där införde han en, hel dag, en, en, en utbildning för alla anställda i hållbarhet, ja. som jag minns det. Han har talat om att planeten brinner och så vidare. Ja. Så att han, han är ju helt insåld på det här. Ja. Så, så hur ska man göra för att ett sånt här 'group thinking' inte uppstår? Det som är det farligaste, och det har vi sett så mycket av, det är ju så fort någon säger någonting utanför det gängse då blir man hudflängd, eh, häxprocess och, och, och det blir liksom eh, man är extremist och, och allting. Mm. Röster ska tystas. Mm. Det är ett otroligt farligt tillstånd. Det, tycker jag, det är nästan som en otrolig bakläxa till mainstream-media. Deras roll ja, det här är ju... Dagens Industri ja. har ju varit en ren propaganda för de ja. gröna bubblorna. Deras, deras, roll, deras roll är hallå har ni tänkt på det här? Hallå ja. har ni tänkt på det här? Ja. De, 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 hela mainstream-medias roll är att inte fastna i gruppting, Men de har ju varit värst eh, och, och, och kastat folk under bussen så fort någon har sagt, haft någon avvikande mening. Och, och Sandström är ett exempel då, som stoppar hans karriär och förtalar och så vidare. Ja men det är ju samma. Hans karriär inom eh, akademin har ju och akademin ligger ju inte så långt ifrån media när det gäller riktningen Nej. och det Nej. gäller det här grupptänkandet. Men det här är egentligen inget nytt. Nej, det, är inget det här har varit i årtionden tillbaka. Mm. Samma typ av och Migrationsfrågan var ju definitivt så, så. kärnkraftsfrågan ja, längre så. tillbaka. Mm. Skillnaden nu och framförallt nu de senaste fem åren, mm. det är ju att nu finns det alternativa medier som mm. kan få ut, som får mer och mer utrymme mm. och, det ger, och då kommer ju de här kritiska rösterna lite lättare fram mm. bit för bit. Mm. Ja. Uh, och, och som vi sitter här och kan diskutera, vad hade vi, inte, var är vi kunnat diskutera om inte alternativa mm. eller fria medier mm. uh, hade funnits och var hade mm. andra som tittar på oss Ja, hade de kunnat få någonstans någon överinformation? Det kunde man inte tidigare. Nu, nu finns ju här och flera andra, massa poddar, man diskuterar ja. på ett annat sätt och det är ju det som hjälper till att förhindra att den här senaste gröna bubblan, jag ska inte säga, det är inte dåligt med grön ekonomi i grund och botten, Nej. men när det blir hysteri och det blir bubblor av det hela. Mm. Den här har förmodligen kunnat fortsätta mer och längre om vi inte hade haft ett större och större inflytande från mm. fria medier mm. som gör att det sipprar fram igenom och det når fram lite mm. här och var, mm. bit för bit. Mm. Så kan... vi har nog hindrat den gröna mm. bubblans vidare expansion som annars mm. hade fortsatt säkert flera år framåt mm. genom mm. att mm. fria och alternativa medier har kunnat ändå bit, ja, bit det... för bit föra ut alternativt tänkande mm. som den... fler och fler har börjat, och börjat tänka Som ja. du säger, det, det som allmän media borde ha gjort. Ja, <laughs> ja. och det påverkar, alltså det påverkar ju fria medierna påverkar politikerna. För ja. De har ju ändå, ändå fötterna ja, ja, mot marken. De kan inte låta bli, de kan bara, inte låta bli att vart vartåt, är, nej, vartåt och, det och går. Och de vill va? inte stå där sen efteråt och avslöja det med att de borde ha vetat detta. Ja exakt. Så att, och, så att, och Det är väl den situation vi har faktiskt när det gäller Northvolt ja. och, och ännu mer med hybrid. Det är mm. nästan ett ännu konstigare projekt. Mm. Ja. Eh, och H2 Green Steel att det inte har fallit ännu, det beror på att de har investerat så mycket där. Och Boden vill så gärna ha det. Men, de har, men också att de bromsar. De har ju legat några steg bakom. Och de har inte varit lika, ska vi kalla det högprofilerade ut mot omvärlden och mot internationella investerare. De har inte kunnat komma så långt och det är hinner de bromsa lite tidigare mm. medan Northvolt bara har gasat hela tiden. Jag tror svensk mainstream media nu har, darrar därför att mm. titta vad som händer i, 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 I USA, i USA mm. där MSNBC då hade 30 000 tittare och Joe Rogan hade, jag vet inte hur många det var, ja, det var 50 miljoner var det som såg programmet med Donald Trump. Ja, ja. Och, och det där är ju De då är ett, borta. då mm. alltså det, det, de måste ändra sig annars är de borta. Ja. Och vi, vi har Musk har ju... köper MSNBC. <laughs> det får se. Är det en prognos? Ja, kanske. Kan vara så. Kanske, ja. Ja. Men, och, och, och lägger ner 80% av verksamheten. <laughs> ja. och det vi kan konstatera är ju att eh, SVT har ju inga visningssiffror. Så att vi vet ju inte hur många som ser det. Nej, alltså. nej. Och, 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 nu sänder vi ju både på, på Youtube och på ja. Swebbtv. Ja. Så att det, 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 är, ja, men det är inte oväsentligt. Nej, och det så kanske ju... Hjälmered som satt stopp för hybrid, han kanske har tittat på diskussionen här? Och det vi, hade, vi har ju många andra, inte bara vi, vi har ju till exempel Henrik Jönsson som, mm. som, som drar att, att yeah. dra på en stenhård bredsida mm. hur SVT eh, mm. granskar amerikanska valet mm. och, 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 och sa att det liksom är... Vi har inte fått veta verkligheten här i Nej. Sverige. Nej, och på, på Dagens Industri med henne Frida Wallner, hon, hon har inte kommit till sans ännu. Nej. Du hittar vår självförsvarsspray i butiken här på hemsidan. Sprayerna finns med eller utan färg. Men vi, vi, ska, vi, men, men, vi ska titta lite på ja. pensionsfonderna. För det är, ja. Våra pensionsfonder är investerare i en av de här gröna bubblorna, Northvolt. Ja. Och det är stora pengar. Ja. Mm. Och AMF och AP-fonderna har gått in med 5 miljarder vardera ungefär. Du, hade, eh, du har lite ja, siffror ja, på det. jag har gått in med mindre, men vi vet ju att eh, de, eh, ap fonder 1-4 via ett gemensamt ägt bolag, vi kan se den första bilden här, mm. där ap, AP fonder 1-4 till vänster i, i den här bilden, de har ju då eh, bildat ett aktiebolag som heter 421 Investment AB och det är genom det bolaget, via ett kommanditbolag, som man äger Northvolt 3,7 procent. Det vill säga man har stoppat in nästan 6 miljarder kronor. Mm. Ja, så AP-fonderna är inte individuella riktigt utan de har, de, de har samarbetsorganisationer? De, de jobbar tillsammans i den här investeringen. Mm för att sprida... Eh, ja, <laughs> men det är det... som att de hela tiden måste ha någon annan att skylla på. Nej, ja, det, det är svårt eller? att skylla på någon annan. Nu, nu, nu kan de ja, ju... Vem ska vi skylla på? Här, då? Man kan säga att... Ja, det... vi, Vilken säga... av AP-fonderna ska vi skylla på? Nej, det är ju AP-fonderna tillsammans såklart. Istället för att en enskild <laughs> ja, eller precis. några går in direkt så går man in tillsammans. Ja. Det är klart att det känns bättre men det låter, det låter som ett listigt upplägg. Det kanske, det kanske är sån här grej som Peter Karlsson är duktig på? Nej det tror jag inte. Äh? Det, här, det, har, det, här har ju, det här ska ju godkännas av juristerna inom, inom AP-fonderna och de är noga med att hålla, följa alla regelverk och så vidare. Så att det, det, det tror jag inte utan det här är bara en, det var en konstruktion som man kom fram till och som man, man var överens om att ja, men vi går in i det här tillsammans. För, och kanske med tanken att ja, om, om, om det här går åt pipan, mm. okej, okay, då, då, ja, men, men då är vi alla lika medskyldiga mm. Mm. Och, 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 och ingen ens, ensam behöver bli utpekad. Mm. Men när man går vidare ner, vi tittar på mm. nästa bild, för här är ägandet 3,7 procent. <laughs> eh, eh, och vad har de då investerat? Ja, i ett par omgångar. Vi kan inte gå vidare till längre ner, vi behöver mm. inte se texten. Men det är 400 miljoner dollar som de tillsammans mm. har gått in med. Ja, det var 2021. Um, och Vi kan titta där på ägarlistan så ser vi att AP-fonderna ligger då på plats 2, 4, 6, 8 och AMF på 9. Mm. Nästan lika mycket AMF. De har också i så det, ja. De kan skylla på ja, Vi har, vi har gjort samma som alla de andra. Ja, precis. Mm. Vi ser om vi tittar långt ner på, det syns knappt kanske, men långt ner på listan så hittar man Scania med 0,9 mm. så de har inte så, de har pengar men inte så mycket pengar i, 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 involverat i det här. Mm. Men, men frågan är ju då, det här är ju en riskkapitalplacering mm. och det här är våra pensionspengar. Mm. Vad och Det här gick ut pipan. Ja. Vi kan konstatera att mm. mm. de här pengarna får de inte tillbaka. Nej, de får mm. inte tillbaka de här nästan 6 miljarder kronorna nej. och då är det 6 miljarder kronor i sjön mm. utifrån pensionsmedlen totalt sett. Mm. För var och en av de fyra AP-fonderna så är det ju utifrån deras totala förvaltningskapital så är det ju inte så mycket pengar. Vi pratar eller om... Är det en om, procent? Nej, det pratar om mm. bara. Så det, det är ju smått mm. i pensionskapital hänseendet. Mm. Det är inte så stor förlust i sig. Men likväl så är det ändå nästan 6 miljarder mm. av pensionsmedel som nu är borta. Ja, ja och att tjäna in dem på någonting annat blir ju inte så lätt. Nej, men då, ska vi, och då är ju frågeställningen här, vad ska, vad är, vad ska de investera mm. i och varför? Och Vi tittar på nästa bild. Mm, innan vi lämnar här, får jag bara fråga dig, Stena här som är ett bolag, ja. eh, två Två, <laughs> 2%, procent, det blir dyrt för det, det är 3-4 miljarder. Ja. Eh, kan, kan de bära det utan vidare? Eh. Eh, det får, ja det borde de väl kunna göra men jag ja. har inte tittat närmare på Stena de så Det mycket belåna det men du ser ju också några steg två steg längre ner så hittar du ett annat bekant äh, företag som är och Vattenfall. Som är statligt. Ja. Vattenfall ja. har 1,3 också och det är ju ändå nästan... Vad gör de med det här? Det är också, ja men det här är ju, ja men det är energi och batteri liksom. Jo, men det inga, har ju ingenting med el... Jo men, jo men det har ju med det De ser säkert kopplingen. Vattenkraftslagring och... Ja nej, men vindkraft. Ja. Vattenfall har ju vindkraft också. Ja, det har de, ja. Så de ser ju att det här skulle kunna vara Det någonting. låter som att man lyckas sälja in att de här batterierna kan även användas för lagring av ja. ja men det är så. Men det här ska ju vara till bilar och fordon. Jo men det är ändå samma det. Är ändå samma och sen om det och bara, ja men du vet att det är så lätt. Många i grupptänket ja. ser det de gärna vill se. se. Jo, jo. Men det är lite önsketänkande <hör> jo, som frodas. det kan ju vara helt annorlunda. Batterier som är för stationär lagring, de får ju väga nästan hur mycket som helst. Men Aha. en bil, den får inte väga hur mycket nej, som helst. Nej, nej. Nej, exakt. Men tillbaks till AP-fonderna nu. Mm. För att, ska, vilka typer av investeringar ska våra pensionspengar användas till? Och Då har vi här en bild på hur ser fördelningen av olika investeringsslag ut i den tredje AP-fonden så som det såg ut den 30 juni i år. Mm. Och då ser vi att den här blåa delen i cirkeln, den högra delen, mm. det är aktieinvesteringar. Börsnoterade aktier i Sverige, 12,5 procent, mm. och börsnoterade aktier utomlands. Typ USA, Tyskland, yeah. Japan, mm, you mm. name it. Men det är lite säkrare, det är noterade De är börsnoterade. Ja, alltid, de är börsnoterade. Och ja. där sätts ut värde på daglig basis när aktiemarknaden är öppen. Mm. På, på mm. Ja. Mm. Sen så har vi den här ljusa beige eh, grislikna färg, jag vet inte vad det är för nyans. Mm. Men där är ju de räntebärande. Mm. Och räntebärande rör sig ju oftast inte lika mycket och ger en lite tryggare avkastning normalt sett. Mm. Statsobligationer 13,3 procent. Krediter, det är ju företags och, och, och bostadsobligationer eh, ja. och sen har vi realränteobligationer. Ligger det något folk där bland krediterna? Nej, de, nej, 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 det gör de inte. Det gör de de, inte. De ligger... För det här är antingen räntebärande obligationer och lån eller mm. så är det realränteobligationer ja. som ju är en, är inte alltid är som inte mm. bara är Eh, räntesatta men du får en avkastning baserad på realräntan. Mm, mm. Men den, den, den intressanta delen är den här bruna upp till den vänstra mm, delen. Eh, mm. Och Den utgör ju då, det som kallas alternativa investeringar, 26 procent, drygt en fjärdedel. Mm. Ja, är det lite, lite högre risk så att säga? Är det, det, som är, man ska tänka? det är eh, oftast betydligt högre risk. Mm. Men det beror på hur man tänker. Mm. För du ser där är en liten del skog. Ja, för det var det jag blev lite förvånad över. Man för, äger skogsmark alltså? Ja, men det, det är ju väldigt... Om jag säger Eller att, bolag som äger skogsmark. Ja, mm. men, men så, om jag skulle välja vad jag vill ha mina pensioner så känns det ju som att Skog är väl en ganska bra... Eh, mm. det, ja. det är någonting som är fast i varje fall. Ja. Då. Och har, Såvida ja. inte EU lyckas I, förhindra infrastruktur vår och är, är också, Infrastruktur och fastigheter är ju också mm. fasta tillgångar mm. Liksom, mm. Som är, men som är mer volatila speciellt nu. Men har alla AP-fonder ungefär samma direktiv? Ja, de har samma direktiv men de kan variera lite grann i mm. hur mycket faktiskt aktier de har kontra hur mycket mm. de har i räntebär mm. Men det finns gränser på hur mycket du får maximalt ha av var och en och hur mycket valutaexponering du får ha. Vad drar du för slutsatser nu ur jo, det här? här är det ju, i, I de alternativa investeringarna, det är de, som, de är ju inte marknadsnoterade börsnoterade, mm. där är det svårare att bestämma ett värde. Mm. Och normalt så säger man då att okej, okay, vad, vi, vad vi investerar till det är det vi kallar för bokförda värdet. Mm. Det är det man värderar efter tills dess att man på något sätt kan visa att det har skett en värdeförändring. Mm. Oftast vill man ju visa att mm. värdet har ökat. Mm. Ja. Mm. Men, det är, men innan dess så är det ju osäkert på mm. liksom var det tar vägen. Ehm, och Jag skulle säga att i den här bruna delen där det står infrastruktur 3,7 mm. där i ligger den här AP-fondens mm. andel i bolaget. Mm. Och det har man fått skriva ner nu då? Samtidigt. Nej, de har inte gjort ännu. Men, det, ännu. men det lär man få göra vid årsskiftet för det är mm. inte så långt borta. Det här är ju per den 30 juni så här är den definitivt inte nedskriven ännu. Nej. Nej. Den ligger då där mm. och då kan vi säga att alternativa inve investeringar där finns det ju en, ett utrymme för högre risk. och, och eh, eh, det är ju mm, där sådana mm. placeringar handlar. Och då är egentligen ju frågan, hur mycket ska du ha där i högre risk? Ja, vill man ha någon högre risk överhuvudtaget med sina pensionspengar? Det, där vill man väl ha en sä säker tillväxt år för år som bara sen går kan, åt rätt håll? Ja, sen kan vi ju säga att, att ha aktier är ju också en risk både på ja. uppsidan och nedsidan. Ja. Jag menar, det, det är ju vissa aktier i, på svenska börsen som ju har gått ner rätt så rejält du nämnde tidigare mm. Electrolux. Mm. Jag vågar lova att i aktiesverige så finns det någon portion Electrolux-aktier som har gått mm. ner nu under de mm. senaste förlåt, åren. Mm. Även utländska aktier kan det bli stora värderingar i. Mm. Om vad de kanske och jag ska AP-fonden kanske varit eh, så framåt att man eh, investerade i NVIDIA innan den stora aktieuppgången för NVIDIA. Ja. Och då tjänade de naturligtvis pengar på detta. Men mm. risken ligger ju i hur stor en rörelseförändring är mm. som förändrar värdet. Mm. Och, den, och risk är ju, betyder ju att Rörelseförändringen går ju både uppåt och neråt, och, neråt mm. Mm. och gör det mer än vad det gör till exempel för normalt sett räntebärande eller Men om man tar det som liknande. princip då. Det är klart hade de investerat i Spotify exempelvis så hade det varit en jättebra investering ja, mm. med, med, med vad vi är det. vet idag. Ja. Mm. Men är det, är det rätt att göra den typen av investering Eller ska man göra det till en viss andel bara? Eller? Man, kan ju, man kan ju resonera så här när det gäller staten och pensionärernas mm. pengar. Mm. Är, vad, vad ska man göra? och det, och det är ju... Det är klart att det är jätteroligt om man satsar på, mm. på Spotify och så, och så drar man en vinstlott. Men det, det är frågan, är, ska pensionspengar gå till det? Jag ska inte det vara typ elnät, mm. eh, järnväg i den mån man har fungerande järnvägar eller flygplatser? Är, jag tycker det är en jättebra diskussion som mm. man ska ha. Va? Det, det är klart, och det här ser, ser man då, är det en bra balans att, att, att det ska vara 26 eller vad det nu är? alternativa. Det är i som alternativa, med, i jag, alternativa jag, om, mm, va. Och, det, och, det, det är egentligen och här utav det, hur mycket mm. utav det, hur ska man, ska man, ska man, 10 som man kan sätta på sådana här riskabla saker som folk till exempel var och, mm. och så vidare. Va? Ja, det ja, man ju bevisligen lite, utan ja, att ha riktig kompetens också. Ja och, och sen är det frågan om, om de har i sina direktiv att de ska ha, satsa på fram, framåtriktande teknologier. Men det sa du också att de får inte ta politiska hänsyn. Ja. I sin, så de har en del begränsningar. De får inte, mm. Så när de går in med sådana stora pengar i de här gröna bubblorna då är frågan, har de inte tagit politiska hänsyn då och lyssnat till vad politikerna tycker verkar bra? Man har varit med i Groupthink. Ja, jag skulle säga jag hur, hur mäter man om folk är influerade av politiskt tänkande och grupptänkande eller inte? Ja. Det står ju så i placeringsdirektiven eller placeringsregelverket för AP-fonderna men ja, det, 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 allting sipprar ju in i något annat, så du men kommer ju inte ifrån omvänt. det. Man skulle ju kunna säga tvärtom. Det som just nu är på mode bland politikerna, det ska man inte investera i. <laughs> där har du ju hela den här groupthink-risken. Ja, ja, ja. ja, men det där är en svår diskussion. Jag skulle ja. hellre vilja säga, ja. men ty, jag tycker att den här diskussionen egentligen ska handla om den delen som är de alternativa investeringarna. Ja. Mm. Aktiedelen, där de är börsnoterade, mm. där blandar du massa olika aktier med varandra. Mm. Lite... Liksom ja, det kompenserar. Nvidia går upp mm. jättebra, Electrolux går ner, men tillsammans mm. så blir det ett litet plus ändå. Mm. Ja. Men det är inga startups utan det är nej, stabila nej, det är det bolag med ja. och det, och, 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 intjäning. AP-fonderna, hur mycket kapital har de? Jo, var en ligger på ungefär 500 miljarder som, som då är placerat på det här mm. sättet. Mm. Mm. Det är mycket pengar. Du kan, mm. Du kan inte liksom gå in och köpa någon små aktie nej, för då, då flyttar du upp aktiekursen 100 eller flera hundra procent. Ja. Liksom. Men, men där kommer du in på en annan fråga, om jag får ändå ta den. Ska man, varför ska man inte bara investera i Sverige? Det här är ju svenska löntagares pengar. Varför ska vi hålla på att placera dem i utlandet? Därför, just på grund av storleken. Mm. Därför har fyra stycken AP-fonder som där. har 500 miljarder, vi pratar mm. 2000 miljarder i investeringskapital. Mm. Svenska aktiemarknaden Framförallt allt svenska räntemarknaden mm. klarar inte av att suga upp det här utan att du får jättestora störningar i priset. Du, liksom, du, du är för stor aktör. Du, blir ja. du får nästan en monopolsituation där. Då kommer mm. vi in och börjar likna, då, för då kan vi börja likna det här med diskussionen som vi hade om löntagarfonder ja. en gång i tiden. Mm. För stora aktörer på en marknad mm. styr och, och, och ger inte de rätta marknaderna. Fast det är ju Nej. bara svenska pensionssparare. Ja de är ju i händerna på en aktör ja. och den aktören får en väldigt dominerande påverkan på, mm. på prissättningen på ja. marknaden. Mm. Och Då får du inte en rättvisande prissättning på de olika aktieslagen som finns. Mm. När du liksom är mm. för det går unam. att göra bättre affärer i ja. utlandet egentligen. Ja, så du måste i mm. utlandet för att inte få för stor direktpåverkande eh, inflytande när du gör investeringar och eller när du ska flytta från en aktie till en annan. Mm. Mm. För plötsligt då, äger du plötsligt, du får inte äga mer än 10% mm. Mm. av röstetalet i ett särskilt aktiebolag mm. Mm. på börsen. Men även det, um, skulle du ha mer så skulle, och när du vill sälja mm. eller vill sälja hälften Ja, men antingen så kommer du få ta jättelång tid att sälja i små, små, små mm. små portioner eller försöker du sälja i större portioner och då flyttar du. Då sänker du med 25, 30, 40 på den där aktien och då får ja. du liksom andra störningsmoment. Ja, så då måste ja, ja. Gå, de måste gå. Men du, du har ju bolag, gör. jag tänker på Volvo Cars. Ja. Vi har kärnkraftverk som har sålts till Tyskland. Vi har massa verksamheter som egentligen har, och, och svenska bolag som har sålts till, eh, du har samgåenden som har varit med ja. i min, Lyckade, där svenska pengar skulle kunna motverka dåliga affärer. Ja, ja. men jag tror också att det har gjorts affärer som har motverkat sånt här fast mm. det får ju liksom inte riktigt samma utrymme i media. Nej. Men grejen är, ja. aktier, där, där blandas det så mycket med olika aktier så att det totalt sett ändå ger ett bra nettoavkastning. Mm. Vi kan titta strax på nästa bild. Mm. Om man säger, skulle vi ha räntebärande som till exempel statsobligationer och, och krediter eller bygga mer på krediter, den här andra fjärdedelen, mm. eh, det ger inte tillräckligt hög avkastning för pensionsfonderna betalar ju ut hela tiden pensionsmedel. Mm. Mm. De får in pengar från pensionsavgifter och sen betalar man ut medel mm. till eh, pensionärer. Mm. Eh, och och, och då betyder Det betyder att du måste ha instrument och placeringar som ger utdelning i form av aktier mm, mm. eller som ger ränteinkomster i form av räntebärande. Ja, och sen att du kan sälja också mm. ibland, och, och inte bara för att du vill byta placering, men ibland kanske plötsligt, oh, nu, måste vi, nu behöver vi frigöra mer likviditet för att nu är det en lite större pensionsutbetalning. Mm. De alternativa investeringarna medger ju inte några kassaflödespositiva effekter för AP-fonderna. Någon... Det är tidiga skeden kanske? Det, ja, bolaget. det är tidiga skeden mm. eller så mm. ja, är det skog och fastigheter Nej. ger inte så mycket Nej. avkastning. Mm. Fastigheter ger lite avkastning, mm. men riskkapitalfonder, mm. det är inte sånt som att du säljer och plötsligt behöver pengar att få in det där. Så att, ja, jag är jag, rädd att vi, vi, vi är tvungna att gå vidare ja, nu. Ja, mm. Men grejen är vad som vi nog kommer att kanske bli en diskussion, inte bara om mm. det här. Mm. Men är det lite för stort eller är fördelningen i de alternativa investeringarna som är här lite mm. eh, felaktig? Mm. Och borde man satsa? Ja, en del borde, som du är inne på, en del borde satsa mer på infrastruktur mm. Mm. så att vi får bättre vägar. Mm. Kärnkraftverken? Ja, eller ett, ett dubbelspårigt i Narvik. Ja. Mellan Kiruna och Narvik mm. så att man säkerställer transporterna mm. för LKAB och de mm. för avsättning. Det vore väl fint att vara delägare i det? Ja, men ab då. ja absolut mm. och då går man in och gör ett, ett, då bildar man ett särskilt bolag som det här mm. fyra till 1 bolaget mm. och sen skulle de bara och så utvecklar de det här, bygger dubbelspåret mm. Eller i Saab. Jag på, för de här har inte fått investera kanske i Saab, eller har de fått det? Nej, in, så att det, inte Så ja, det Det är sådana här konstiga regler. Ja. Men jag är rädd att vi helt enkelt är tvungna att gå vidare om vi ska ja. hinna, hinna Klart, men, men jag tror att vi förstår principen. Ja. men Om du skulle säga så är det någonting du skulle förändra på, på, i, i de här in, inställningarna? Så att jag, säga. Ja, lite grann skulle jag vilja att man investerade mer i direkt samhällsmässig nytta. Mm. Ja. Mm. Det borde men, väl vara en del i deras uppdrag egentligen? Lite grann är det det, men jag... Mm. 50-åriga avskrivningar och, och... Och så att säga sånt som vi vet att vi kommer behöva även framåt. Ja, och jag tror att det kommer bli mer och mer Men mm. den här högriskinvesteringen nu i Northvolt som de har mm. gjort och den här svängningen av, ska vi kalla det, grupptänkandet mm. runt den fantastiska gröna mm. ekonomin som var lite överdriven. Den håller ju på att försvinna av sig själv så att även, det kommer även påverka AP-fonderna framöver. Mm. Och, och den här kostnaden för varje AP-fond blir ju bara en tiondel. Jag vill bara titta på den sista bilden för hur det mm. går för tredje AP-fondens avkastning. Nej, inte den sista. Där som kom efter. Den? Nästa. Upp. Den. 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 Ja. Och där den, ser vi de staplar olika. Ja. och det är aktier och det är Ja. Olika typer av investeringar. Under första halvåret 2024 så mm. har i tredje AP-fonden deras aktieportfölj, både svenska och utländska, det har gett 6,2 procents mm. ökning, stigit i värde. Mm. Mm. Och sen har du räntebärande plus 0,1 och sen har du liksom mm. alternativa minus mm. 0,1, övriga strategier plus 0,1 och så har du valuta 0, plus 0,8. Och du ser att aktiedelen, halva, mm. den står ju för 90 procent av deras avkastning. Mm. Ja. Mm. Så då, då blir det ju nära till han att att det spelar ingen roll, de 5 miljarderna de kan vi avvara. Men å andra sidan, den som kan lägga beslag på 5 ja. miljarder, ja, men det är ju det. för den blir det ganska mycket pengar. Sen kan man ju säga 5 att... miljarder är mycket <laughs> pengar, <laughs> som, som bara, speciellt om de bara går upp i rök. Ja, det är betydande belopp. Ja. Ja, det det. Vad är det, per, per svensk så är det 500 kronor, per hushåll kanske några tusen. Ja. Eh. Sex miljoner, ja. Mm. Mm. ja. Men eh, totalt sett här för ap så det välter ju inte dem men det är mycket Nej. pengar som har gått till spill och som vi säger helt i onödan. Ja, för de kunde ha använts k... till annat. Så ja, de, de borde gjort... aldrig ha gjort det De hade inte kompetensen. Du, du kunde satsa 6 miljarder i att bygga manbanan. Ja, mm. det hade varit bättre. Det hade varit bättre. Ja. Men då, jag tror att vi måste gå vidare <laughs> faktiskt. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SwebbTV är en obunden kanal vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swish-nummer är 123 535 8692. Vi hade några andra spännande frågor här och det gällde eh, att, att eh, Sverige ska vara med och bygga upp långdistansrobotar i Ukraina och vi blev lite nyfikna på vad det där var för någonting. Ja. Men vi fick svar på det och det troligen handlar om Taurus och det är den robot som har varit aktuell där Tyskland nu har sagt, de sa ju ja här för en tid sedan, att den får användas. Och där finns det ett samarbete då mellan Saab och MBDA i Tyskland för att mm. göra den här. Nu är det lite svårt att se vad det är för prestanda men jag tror det var 25 mils räckvidd. Eller däromkring. Mm. Känner du till, för du har ju en bakgrund från FMV också? Mm. Eh, Nej, men jag, jag, du, vet, jag kom, du kontakt med den? Inte, inte just Nej. Taurus men, men, men jag vet ju att Saab har, har, är väldigt duktiga på, på den här typen av teknik. Mm. Saab Missiles hette de på den tiden. Jag vet inte om de heter det fortfarande. Men, mm. men där man då så att säga jobbar med den här typen och kanske inte gör fullständiga robotar men när man gör komponenter till dem. Mm. till både, både den här typen av produkter och mm. även då flyg, flygplan och så vidare. Så att de är, de är duktiga. Mm. Och vad kan det betyda? Då Då kanske det är så att Saab levererar någon del i den här ja. och sen levereras den delen också till Ukraina och så kommer ja. det tyska bolaget och levererar resten. Och ja, eller, eller om det levereras till Tyskland och monteras där och sen mm. går till Ukraina. Det ska låta osagt. Va? Mm. Så att, så att, ja. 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 Okay. Eh, men Saab har ju aktien, har, vi, vi, vi var ju ganska tidigt ute ja. Och, och, ja. Och, och tittade på den mm. och den ligger kvar och skvalpar runt 250 kronor Ja, härade. Den drar sig strax över 200, upp till 250. Ja. Ja. samlar på kraft här. Så är det. Ja, ja. Mm. precis, så du tror att den fortfarande har potential? Ja, när man tittar, när man gör bara en bedömning eh, dels på hur mycket Eh, ammunition, robotar och vapensystem som skickas från Europa till Ukraina mm. eh, och, och hur mycket som går åt i kriget. Ja. Eh, och, och att Europa har börjat komma på nu efterhand sedan kriget började att oj, vi måste nog eh, skärpa till oss när det gäller vår försvarskapacitet. Mm. Mm. Um, och, och vi vet att orderingången i Saab är extremt hög, rekordhög mm. orderingång har de. Mm. Och det är inte det enda bolaget så i, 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 kopplat till eh, försvars och vapenindustrin som ju har en enorm efterfrågan och det kommer ta lång tid att leverera. Det kommer ta lång tid att leverera vapensystem, <laughs> det tar lång tid att leverera ny ammunition. Mm. Och de, av det, det som har levererats har ju skett huvudsakligen från befintliga europeiska länders Äh, vapenlager. Mm, Återfyllnare och det jobbar man på, det är det som fyller orderböckerna mm. hos Saab och andra Men du eh, nämnde här innan att, att äh, äh, Musk, Elon Musk hade dömt ut F35. Ja det var ju lite intressant. Han, han säger då att det, det, var, det, var, ja, det var i stort sett bara skräp att bygga såna här svindyra flygplan som F-35. är, det är det senaste. Han, han sa att det där kommer ersättas helt utav, utav drönarteknologi och, mm. och AI-teknologi. Mm. Det, det, det här låter som jämförelse mellan NASA och Space um, ja. ja, SpaceX Basics, ja, ja, ja. Ja. Ja, men det kanske är gynnsamt även för Sob, att, ja, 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 han ja, går ut För det finns ju länder som säkert sitter och funderar på om de ska köpa F-35. Ja. Absolut, och det är, ju, ja, det är dyrt men är ju, eller heter det, Gripen, ja. Gripen är ju äh, mycket, mycket, för mycket billigare. Bättre. Ja, både ja. billigare och egentligen mer, i många fall mer flexibel ja. i, sin, i sitt användningsområde. Mm. Men jag köper ju, jag håller med mask. Det, det som Ukraina-kriget har visat det är ju vi behöver inte ha så mycket bemannade flyg uppe. Drönarteknologin utvecklas ju så enormt nu. Ja, men där det räcker, hade du ju, tittat ja, på ett bolag ju, också. Som... Ja, kan ja, det räcker ju att... Egentligen du skulle kunna säga att ja, man kanske ska kombinera. Du skickar upp en Gripen och med Gripen finns det några hundra drönare. Mm. Ja. Mm. Och sen. Och som, äh, gripen blir som ett slags hangarfartyg i mm. luften mm. och så har du massa drönare som blir korvetter, jag, ja. jäga, mm. jagare och så vidare. De släpps av räckhåll och de kan... De kan glida ner och, och de kan attackera mm. och de kan mm. vara skenmål och de kan, och de kan störa och de kan göra allt möjligt. Pågår det går det jag. den typen av utveckling? Man kan ju säga Men, så här om, jag har inte ens på tittarna hörde. De som nej. lyssnade de hörde inte att du nickade ja. Nej, nej. Om det pågår sån utveckling, ja, ja det gör det verkligen. Jag såg något klipp på, på Youtube där en sån här F35 mm. flög iväg och sen så fick man se hur många drönare som skulle kunna flyga iväg och det var ju som en getingsvärm. För samma pengar. Ja. För samma pengar. Mm. Va? Mm. Men du, du hade tittat närmare på ett bolag som hette Scandinavian Astro Group. Ja, och vi tror att vi hade mm. nämnt det tidigare ja, i det våras. Du, något. Och då tror jag faktiskt att den låg på dubbla kursen nästa Det gången. gjorde den. Mm. och jag tror den låg till och med på upp till dryga dubbla kursen. Mm. Mm. Um, ja, det är ju ett bolag som bland annat eh, Scandinavian Astrogroup finns på NGM och, och som jag har investerat lite grann i men som just sysslar med både drönarteknikutveckling mm. och antidrönarteknikutveckling. Mm. Och, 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 och där ligger man på ganska där ligger man mycket i framkant och jobbar med ukrainska drönarutvecklare. Mm. Um, är de med och levererar till... De är att leverera till teknik till Ukraina. Det som jag de... tycker är mest spännande ja. är det, det är ju det bolag som de faktiskt köpte nu i höstas. Som är det här Scandinavian Astro Group köpte? Som de Astro Group köpte och det är ett bolag som heter Scandiflash mm. som, som, som har en teknologi, röntgenteknologi att mäta röntgen i extremt snabba hastigheter. Mm. Eh, vad, vad har man detta för? Jo, men då kan du se om du till exempel släpper någon projektil från högt ner till och det stöter i marken mm. så kan du se hur massan innanför skalet agerar och reagerar olika vägen ner och vid impact eller när det slår mm. ner i marken. Är mm. det för eh, utveckling eller för, för stridssituationer? Allt möjligt. Mm. För att det här kan du använda när du ser, för du kan se hela vägen hur en massa i en kapsel metallbåt. Är, är, och du kan se den extremt snabbt. Mm. Jag menar när du går på sjukhuset ska du mm. teater, ska du ligga stilla och åka in i en apparat eller tillbaka. Mm. Mm. Det här mäter Liksom projektiler och, eller fallande mm. föremål och, och kan se inuti. Det låter det. nästan för bra för att vara sant. Den ja, det här bygger ju precisionsvapen, mm. äh, mm. precisionsbomber. För du, när du ser hur effekten blir vid olika kombinationer av sprängmedel eller annat mm. och sen ser, och sen kan du hur det förändras så kan du också börja kontrollera hur långt ska det sprida sig, vilken effekt ska du få. Mm. Det, det, här är, menar, det, här är, det här är science fiction. Men det är en inte... konstruktion av bomber och annat. Som ja. så blir Det där. Men då, och, de ska... och det här bolaget köpte man då i, vår, mm. i höstas. Man betalade med 60 procent av köpeskillingen betalade man med aktier mm. och en del av de som sålde har nu sålt aktier och tryckt ner kursen och då har vi hamnat på en väldigt attraktiv nivå. Mm, så det nivå. är en orsak? Till. Ja, mm. och sen sista poängen varför jag tycker det här är intressant är ju att det här bolaget Scandiflash som man köpte då för 95 mm. miljoner, mm. De, de gick förra året med 15 miljoner i vinst. Mm. Mm. De gör alltså vinst redan vid inköp. Det kopplat till Ukraina kanske? inte bara men mycket kopplat till försvarsindustrin. Mm. Mm. För den här högteknologin kan ju användas så mycket. Mm. Mm. Du skulle kunna mäta till exempel hur delar till flygplan reagerar i olika farter eller i olika mm. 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 Äh, omständigheter. Kanske oh, inom eh, medicinsk eh, ja, röntgen absolut, också. Ja. Okej, vi som sagt vi, vi börjar närma oss vår limit här på en och en halv timme som vi försöker hålla ändå. Ja. Eh, eh, och innan vi avslutar här så har vi en bild på bitcoin och det är lite kul. Vi har ju tittat på den här formationen som, som då kallas för cup and handle. Ja exakt. Mikael kan du berätta nu hur ska man, för nu har vi haft en stor uppgång, den är över en miljon svenska kronor. Börjar vi närma punkten för försäljningen? Ja vi, vi, vi kan väl, väl prata lite om cup and handle och repetera. Det är ju, vi ser ju koppformationen där, jag vet inte när startar den. Den här bågformade Bågformade neråt, på en bågformad kopp. Och, och sen gick den upp och sen så ser man själva det som kallas för handtaget då. Mm. Och sen sticker iväg rakt upp mm. där och vi, vi pratar ju innan det stack iväg så pratar vi flera mm. gånger om att nu är, titta vilken kapphändel mm. det kan bli och blir det ett genombrott upp Mm. Då kommer det gå upp lika högt som det går ner i gropen innan. Ja, va? Mm. Och, och det hände också sen. Mm. Då i, så det, den här, man säger sådana här formationer de stämmer kanske nio gånger av tio, ibland mm. stämmer de inte. Va? Men den här gången så stämde den mm. ju verkligen då, och vi har fått en lika mycket uppgång som det var i en grop ner i koppen. Kop, Men vad händer sen när den har gått upp lika mycket? Ja, då, då har man ju hämtat in då Kappenhändel-vinsten. Mm. Mm. Att, att, går den ner då eller ligger den kvar? Nej, nu, nu kommer den ju kanske ligga och konsolidera sig och invänta någon ny formation. Va? Ja, det är inte många som går ut och säljer nu tror du? Så nej, att nej, jag, jag tror och... att en del vinsthemtagningar, ja. det, det tror det jag. Alltid, ja. Ja, så det, det kan bli att den faller ner också. För ja, den har ju haft kraftiga ryckningar ja. tidigare. Sen får vi se hur långt det faller ner. Men... Det, vill alltid, det, det, det går aldrig rakt upp. Va. Det nej. finns alltid vinsthemtagningar, andningspauser eller, eller en, en temporär bear market i en bull market och så vidare. Så att, så Men Det att, vi kan ja. säga när det gäller kryptovalutorna, bitcoin mm. och, och andra, det är ju att det här uppåtgången har ju kommit väldigt mycket nu efter valet i USA. Ja. Ja, därför att dels vet vi ju att Elon Musk är ju, har ju lanserat eller är involverad i en, en Dogecoin ja. eller Dogecoin. Ja det heter de är. Är samma som hans projekt inom <laughs> ja, statsförvaltningen. Äh, ja. Exakt och det mm. hette du innan. Ja, <laughs> men även äh, Donald Trump ska tydligen ha någon egen äh, kryptovaluta ute eller på gång men jag har inte sett riktigt. Ja, Finansiera nästa val kanske. Ja mm. men, äh, och, men den, stora, en, en, den stora skillnaden som är nu Tror jag, eller som jag har uppfattat mm. i alla fall, det är ju att det bildas fler och fler fonder som går in och investerar mm. i, i mm. krypto. Mm. Och då ökar ju efterfrågan och en del pengar har vi sett faktiskt flöda lite från guldet in i krypto. Mm. Men jag tror också att med höga, som vi var inne på sist, mm. med ganska höga aktievärderingar mm. uh, med liten potential i liksom att tjäna pengar i, i räntebärande och ett ganska högt pris på guld ja. och tveksamt på övriga råvaror och så vidare. Mm, mm. Så det ligger ju spänningen och, och potentialen, mm. risken alltså, ja. både upp och ner ja. i krypto. Ja. Och nu med presidentvalet så minskar ju risken att det här blir liksom reglerat ja, och ja. ska beskattas ja. och så vidare. Ja. Ja. Vi har den de svenska bankerna finns... som håller på och jagar och ska hålla ja. på med penningtvättsgrejer. Ja, grejer som ja. Är lite ja det kommer de ju nog fortsätta i och att göra men så ja. länge man gör på rätt sätt så ska du kunna även ja. få investera ja. i typ det. Vi behöver som sagt runda av och vi, jag hade tänkt att vi skulle hinna kommentera flyget för det är en väldigt sorglig utveckling där vi ersätter flyget med 1800 tekniken, det vill säga järnvägen. Ja, men det hinner vi kanske Den kommer nog inte förändras på en vecka. Nej, vi till, tyvärr är det nog så. Så vi sparar det. Jag det vi vi, vi är väldigt nyfiken på att höra era kommentarer kring det. Va? Ja. Vad kommer det här betyda? Ja. Vi kanske kan strunta i att ha batterifabriker bara vi får flyget. Eh, stort tack Bo Hansson och Mikael Hamberg för tack, era tack. kommentarer tack, tack. och tankar kring allt det Du bidrar enklast genom swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan, svebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande.